Det jag kände var att det enda jag som Petra-person levde för var att stå på scen. Det var min identitet. Det som är härligt är ju att både att få dansa, att få låta talrepliker få bli sång, att man också får spela teater. Så att just att ha dans, teater och sång i samma rum, det är väl det jag liksom tycker om. Så det som är påfrestande är att du ska hela tiden bli bedömd. Folk ska tycka vad är bra eller dålig. Och jag tror att det där har påverkat mig mer ju äldre jag har blivit. Till exempel, jag är 54 nu, som jag sa, när jag var 20, då bara körde jag. Jag brydde mig inte så mycket. Men jag känner att nu när jag blivit äldre, att jag tycker det är lite jobbigt att bli bedömd hela tiden. Så det enda jag höll på med var att repetera, finputsa på det material jag höll på med och sen gå upp och jobba på scen. Och någonstans där så kände jag, nej, alltså jag kan inte bara leva för det här. Jag håller på att bli tokig. Så att det var då jag satt och tänkte, vad tyckte jag om att göra när jag var liten? Och då kom jag på hästar. Och jag tror att vissa kanske bara diggar att hålla på med det. Att det är bara yrket som driver en. Men jag känner att nej, det vill inte jag längre. Det här är min tredje häst och jag älskar honom. Att jag hela tiden har stått inför stora publikmassor på scen. Att komma till hästen, känna dess doft, att få kontakt med hästen. Jag menar, jag pratar väldigt mycket med min häst. Och han kan ju bara blänga. Han har ju sitt sätt att uttrycka sig. Han är som mitt barn och kompis samtidigt. Och det är en otroligt mäktig känsla. Min man, han tycker ibland att det här med hästeriet tar över. Det är en ganska vanlig problematik. Men jag har sagt det, tyvärr, alltså, skulle jag behöva välja så blir det nog hästen.